Tjena på er och välkomna hit. Först så pratade man ju om att man skulle spela in en tejp. Ser ni vad jag har framför mig? En tejprulle. Så nu ska jag spela in en demo. En demotejp. Nej, men vi ska i alla fall gå vidare, tänkte jag. Jag har något nytt att visa er faktiskt. En ny delaypedal och en flänger. Och sen en wah-wah då. Så ihop med allt det här, greenscreen-duken, lamporna, förstärkaren och gitarrerna då, så kan man göra ganska fräcka grejer. Plus de här gitarrerna då. Tjena på er. Jag ska avsluta nu, tänkte jag. Men först ska jag berätta en sak för er. Utan kamera och utan den här synten som jag har här. Och en bra sångmick får man ju ha. Plus att man har ganska bra högtalare. Och en bra förstärkare som är kopplad till datorn. Och programmen som man måste använda. Jag använder ju oftast Adobe Premiere och Final Cut Express 4. Sen använder jag effektprogram After Effects, Anime Studio och så vidare då, va? Men jag kommer tillbaka en annan dag. Ha det nu jättebra!